Fan kul alltså. Just nu lider delar av Sverige enormt efter stormen Hans framfart. Ovädret med blixtar, dunder och regn har lett till både översvämningar i bland annat södra Sverige. Det är så fruktansvärt svåra förhållanden. Nu fiskar jag. Äntligen. Ja. Nu har vi det här radat. Så lugn och fin. Bra. Snyggt. Det är som att titta på en fotbollsmatch där fotbollsspelarna håller på i 10 timmar och letar efter bollen. Det är för svåra vatten. Jag vet. Nu är vi igång alltså. Lunds här. Lunds. Yes, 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 yes. Riktigt fin. Ja, det är dagens första. Riktigt fin, det är dagens största. Vad kul alltså. Oj, här snackar jag morgon. The Purge Fight Lake X Edition. Nu kör vi. Jäkla vad kul det var, vår fiske. Lake X with a twist. Det är typ 7 minuter kvar. Yes. Det är så fantastiskt. Det här är en av Herrens kreationer. Ja. Och de är alltid välskapta. Så är det. Det ska göras långa spinstopp här då. Det där var helt sjukt.